Hej och välkomna till Medpodden. Med står för medborgerlig samling och vi är ett politiskt parti som består av människor som du och jag. En del med och andra utan politisk bakgrund. Vi har samlats för att vi vill göra en insats för Sveriges framtid. Och vi som gör den här podden jobbar helt ideellt. Hej och välkommen till en podd av Medborgerlig Samling. Mitt namn är Fredrik Clemens, ledamot i Medborgerlig Samlings partistyrelse. Och med mig har jag Mikael Ståldal, talesperson energi för Medborgerlig Samling. Hej. Och Joakim Albacke, politisk sakkunnig i energifrågor. Tack. Den här podden kommer handla om energisituationen i Sverige och hur Medborgerlig Samling vill möta energifrågan. Som många i Sverige känner till så har vi ju en situation där vi å ena sidan politiskt säger att vi har aldrig producerat så mycket energi som nu och att vi är nettoexportör. Samtidigt så upplever ju vanliga konsumenter att priset på el kanske aldrig någonsin har varit så här högt och priset på drivmedel är också skriande högt. Vi har etableringsstopp för företag på många orter där vi nu säger då mycket energi men ändå kan inte företag etablera sig eller bygga ut. Och runt om i Europa så har vi ju en naturgaskris som man pratar om där priserna skenar ännu värre än i Sverige och gör livet ännu surare. Och så ser ju nuläget ut efter många år. Och jag tänker att många undrar hur har det blivit så här? Mikael Ståldal, hur har vi hamnat där vi hamnat? Ja, det är en bra fråga. Jag tror man får gå tillbaka lite i historien då. Och då är det viktigt att veta att Sverige förde under större delen av 1900-talet en mycket rationell och framsynt energipolitik. Först byggde man ut vattenkraften, sen efter andra världskriget byggde man ut kärnkraft. Och då mot slutet av 1970-talet så hade vi väl fått ett av världens bästa energisystem som så många andra länder bara kunde drömma om. Och trots att klimatfrågan då ännu inte var särskilt aktuell så hade vi ett, som det heter nu, i stort sett fossilfritt kraftsystem i Sverige. Men sen hände någonting. Och ironiskt nog, precis när man började uppmärksamma klimatfrågan och kom fram till att det var viktigt att bli fossilfri, så började man istället avveckla den fossilfria kärnkraften i Sverige. Och kom fram till att man istället skulle bygga ut framförallt vindkraft. Fastän det inte spelar någon roll i klimathänseende. Men det spelar roll i krafthänseende eftersom man kan inte ersätta kärnkraft med vindkraft utan vidare. Eftersom kärnkraft är en stabil, planerbar basproduktion. Medan vindkraft är, som det heter, intermittent kraftkälla. Den levererar bara el när det blåser lagom mycket. Och det kan man inte styra över och det är också svårt att förutsäga. Och detta har ju lett till dagens situation med väldigt volatilt elpris. Det vill säga elpriset kan i ena dagen vara skyhögt och bara några dagar senare kan det vara nere på negativa nivåer som vi sett senast. Och vi har också stora skillnader mellan olika delar av landet. Och vi har också stora problem att faktiskt upprätthålla kraftbalansen. Det kan bli så att det kan bli elavbrott om det vill sig illa. Så och den här situationen har ju också sin motsvarighet i stora delar av Europa. Där man också har fått för sig att man ska avveckla framförallt kärnkraft då, av oklara grunder, inte minst i Tyskland. Och där har man istället gjort sig väldigt beroende av naturgas. Och nu stiger priset på naturgas. Och det ställer till stora problem för Tyskland, men indirekt även för Sverige eftersom vi ibland importerar el från Tyskland. Så ja, där sitter vi. Om vi kan komma tillbaka till det där om en liten stund. Jag tänker, Joakim, det här
skiftningen mellan planerbar kärnkraft och intermittent kraft, det vill säga då kraft som produceras ibland. Och det har väl andra saker som har skett de senaste tiden. Jag tänker att vi har kopplat ihop elnät med övriga Europa. Vad är det egentligen som händer? Hur påverkar det här mer praktiskt att vi har gått över från planerbar kraft till intermittent kraft? Kan du kanske förklara lite grann? Ja, alltså det som händer är ju att den planerbara effekten framförallt blir en bristvara. Och när någonting är en bristvara så stiger ju priserna. I grunden är det ju så enkelt. Men jag måste nästan anknyta också till historien lite grann här. För det finns ju ett väldigt träffande citat av Percy Barnevik som redan 1996 sa så här att vi har ren el, vi har säker el, vi har billig el. Kort sagt, det är energisystem som varje land skulle önska sig. Och vår största ansträngning just nu är hur vi på kortast möjliga tid ska komma ur den situationen. Och det är ju någonting som verkligen har lyckats med. Det här stabila systemet som vi hade, det var ju byggt med toleranser för att klara driftstörningar och annat. Och vad man nu har gjort, inte minst med de senaste stängningarna av R1 och R2, alltså Ringhals 1 och 2, har man ju tagit bort omkring 12% av den planerbara effekten. Och det kan ju låta lite, men det visar ju bara hur otroligt viktig den här planerbarheten är. Vid någon punkt så når man ju en tipping point där man inte kan riktigt förutse, där man har destabiliserat systemet så mycket så att konsekvenserna inte riktigt kan överblickas. Och det har ju visat sig nu med inte minst alltså, dålig kvalitet eller försämrad kvalitet i leveranserna, alltså när det gäller effekt och frekvens framförallt. Och inte minst priserna då som naturligtvis stiger när någonting blir väldigt eftertraktat. Det är ju så här att det finns ju en föreställning också att Sverige exporterar bara när det finns överskott. Och så är det ju inte, därför att vi är ju bundna av avtal, inte minst, att alltid exportera om någon vill betala vad det kostar. För det är ju företag och inte landet som exporterar. Och övriga Europa har ju liksom behov, precis när vi också har behov. Så att det är inte så att vi kan exportera det som eventuellt blir över, utan vi exporterar ju även det som ikväll skulle kunna behövts innan bandet, till att börja med. Oj, det är många problem här. Jag tänker att det är några ord här och begrepp som är ganska invecklade. Vi pratar om frekvens och vi pratar om effekt och kapacitet och intermittent och baskraft. Och jag tänker att vi kanske ska återkomma till dem där, men uppenbarligen så är det ju så att vi har gått från då det som 1996, om det var rätt årtal, som där Percy Barnevik förklarade i princip att Sverige då, i mina ord, har den elförsörjning som varje land drömmer om. Det är ju det här handlar om. Och det är från 1996 till 2021 så är det ju 25 år. Och jag antar att det här liksom inte har skett över en natt, utan det här måste ju ha gått stegvis åt fel håll. Och under de 25 åren, för mig vetligen, så har det ju både varit styren av form. Göran Persson har ju haft regering under den tiden, och vi har haft en alliansregering med Fredrik Reinfeldt, och vi har haft en ny socialdemokratisk regering. Det har ju gått lite omlott. Mikael, vad är det egentligen som har hänt, om man säger de sista 25 åren? Vad är det för liksom nyckelhändelser i Sverige och eller Europa som gör att det har liksom gått verkligen fel då? Ja, det började väl egentligen med olyckan i Harrisburg 1979, som gjorde att Socialdemokraterna i Sverige, som fram tills dess varit passionerat för kärnkraft, fick kalla fötter och utlyste den famösa folkomröstningen om kärnkraft 1980. Och redan där såg man ju att man hade en väldigt övertro på hur lätt det skulle vara att bli av med kärnkraft. Men då sa man att till 2010 så skulle kärnkraften kunna avvecklas och ersättas med
sol och vind. Och det vet vi ju nu att så blev det inte. Men den här folkomröstningen har ju liksom på något sätt vilat som en förbannelse över svensk energipolitik sedan dess. Och strax därefter kom Miljöpartiet in i riksdagen och de har ju redan från början varit kategoriska motståndare till kärnkraft. Centerpartiet har ända sedan 1970-talet varit kategoriska motståndare till kärnkraft. Och de stora partierna, Socialdemokraterna och Moderaterna, har ju låtit de här partierna till väldigt stor del diktera Sveriges energipolitik under i stort sett hela den här tiden. Och då har vi fått det här att man har forcerat avvecklingen av kärnkraften, och man har forcerat utbyggnad av framförallt vindkraft, som har skapat de här obalanserna som vi ser idag. Sen ska man väl också komma ihåg att Sveriges behov av el har ju också ökat på grund av vår tillväxt och vår befolkningstillväxt de senaste åren. Så även om man inte hade avvecklat någon kärnkraft så skulle vi ju säkert ha vissa problem idag, eftersom man måste ju bygga ut kapaciteten i takt med konsumtionen. Men om man dessutom avvecklar kapacitet, så blir det ju ännu större problem och obalanser såklart. Så jag skulle säga att de flesta partierna i Sveriges riksdag bär ju ett tungt ansvar för att vi har hamnat där vi hamnat. Och framförallt de så att säga statsbärande partierna, Socialdemokraterna och Moderaterna, har ju låtit energipolitiken dikteras av mycket mindre partier med en, åtminstone i denna fråga, ganska extrem hållning. Ja, just det. Och det kan man ju påminna om att man har ju haft någonting som heter energiöverenskommelsen, som varit gällande fram till 2019. Du kanske bara vill snabbt beröra vad den här energiöverenskommelsen handlar om, så att säga. För där har ju både Moderater och Socialdemokrater ingått. Ja, energiöverenskommelsen som slöts 2016 mellan Socialdemokraterna, Miljöpartiet, Moderaterna, Kristdemokraterna och Centerpartiet stipulerade ju att Sveriges ska ha ett fossilfritt elsystem till 2040. Men den skrev ju också mellan raderna att kärnkraft var liksom inte riktigt önskvärt på ett försåtligt sätt. Eftersom det står ju, det finns inget slutdatum för kärnkraften, men samtidigt anses den inte vara hållbar. Nej, precis. Den anses inte liksom hållbar och därmed inte önskvärd på lite längre sikt. Och det har ju då regeringen tolkat som att man ska försvåra för kärnkraften och avveckla kärnkraften, vilket ju också har skett. Nu har vi bara 6 reaktorer kvar av de ursprungliga 12. Just det. Jag tänker, det är lite intressant, för att om man tittar på den data som finns globalt, så kan man ju säga att det finns ju en mycket stark koppling mellan välstånd och energikonsumtion. Där finns ju en linje, och den innebär ju någonstans att om du vill bygga ett välstånd så krävs energi. Så är det ju bara, va? Och i Sverige då, där man pratar om till exempel då sysselsättningsproblem och så vidare, då blir det väl lite extra ironiskt när vi sätter krokben för de arbetsgivare som skulle kunna anställa folk genom att säga att ni får inte expandera. Det har ju varit ett flertal sådana fall, till exempel Pågens har ju haft fel att bygga ut sitt bageri, men kan inte, för att man får inte tilldelad effekt, så att säga. Men jag tänker, Joakim, några av de här begreppen, för att energi är ju invecklat. Ja. Och nu har vi pratat om frekvens, och vi har pratat om intermittent och baskraft och så vidare, och det finns ju I så som Sverige ser ut i varje fall, eller så som det ser ut generellt, så finns det ju lite olika energislag. Vi har kärnkraft, vattenkraft, vindkraft, solkraft, värmekraft och så vidare. De här olika kraftslagen, vad är egentligen baskraft och vad är intermittent kraft och vad är reglerkraft? Ja, hur hänger de ihop? Precis. Och baskraft är ju som man kan ha man kan förutsäga hur mycket man kan ta ut, hur mycket det kommer att finnas, och det är ju kärnkraft och vattenkraft, därför att den fungerar ju när man vill att den ska fungera, förutsatt förstås att vattenkraften har tillräckligt med vatten i dammarna, men det är ju normalt så,
även om det ibland kan nå kritiska nivåer. Intermittent kraft är ju den som bara producerar när förhållandena så medger, som inte kan påverka, som till exempel vindkraft och solkraft. Och den här allt mer komplexa mixen gör ju att det blir, ska jag säga, nätet, elnätet blir ju mer komplext att hålla i trim. Därför att den här intermittenta kraften, den ska fasas in och fasas ut, och vindkraften har ju företräde, så att när det blåser, ja, då ska den in på nätet, då ska någonting annat ut, och sen tvärtom när det slutar blåsa. Det gör ju hela den här, vad ska jag säga, trimhållningen mer komplex och dyrare, och vi har ju sett att elnätskostnaderna har också ökat. Det är ju också den reglerkraften är ju då det som man kan på ett planerbart sätt kompensera med. Och det är ju i första hand vattenkraft. Jag kan jämföra med det här vi pratar om, effekt och frekvens. Det blir ju lätt tekniskt, och jag tror att även det är någonting som gör att det är lättare att knyta an till känslor och ideologier än rationella skäl. För det är ju så att elen är ju, kan jämföra med en känslig färskvara som inte kan lagras. Den måste ju liksom produceras i samma takt som den konsumeras. Och det är det som gör att till exempel om belastningen blir för stor och inte kan motsvaras av en ökad produktion, då får man ett fall i frekvensen. Och det är ju alltså den här 50 hertz, ni vet. Dunk, dunk, dunk. Den avvikelse i frekvensen är ju väldigt känslig. Industriella processer och alla maskiner och jag menar hushåll, allting som går med 50 hertz är väldigt känsligt för avvikelser, och det kan bli kortslutningar. Och jag menar, ja, det är ju så det är i u-länder. Man kör tills det kortsluter, sen försöker man igen. Och det är inte riktigt det vi förväntar oss. Och det är jätteviktigt det du säger, Fredrik, att alltså, välstånd förutsätter ju en energikonsumtion. Alltså, vi kan inte... Det här sambandet, alltså att ökat välstånd ger ett ökat energibehov, det så är det. Jag tänker att vi ska strax se oss in på frågan lite grann om behov och framåt och lite så. Men innan det så tänker jag att vi ska prata om ett område som jag vet att många är väldigt bekymrade över. Och det är ju drivmedelspriser och drivmedel och vad som händer där. Och mig vetligen så finns det situationer nu när det kostar över 20 kronor litern att tanka på vissa platser i landet. Och här undrar man ju hur har det blivit så, Mikael? Och hur tänker man kring det? Ja, på ena sidan så är det ju så att så att säga, kortsiktigt så har ju priserna stigit på grund av att världsmarknadspriset på råolja, som man använder för att tillverka bensin och diesel, har stigit. Och så funkar det ju, så har det väl alltid funkat. Men på det så har vi ju ganska höga skatter och diverse regleringar i Sverige som nu pressar upp priset ytterligare. Till exempel har vi någonting som kallas reduktionsplikt, vilket numera tvingar de som tillverkar bensin och diesel att blanda in en viss andel biodrivmedel, etanol eller biodiesel. Och detta, enligt branschen, så pressar detta upp priset då, eftersom dessa biodrivmedel är ännu dyrare än den numera ganska dyra råolja. Och miljönyttan av detta kan ju också ifrågasättas, skulle jag vilja säga. Varför det? Vad beror det på? Att miljönyttan kan ifrågasättas? Jo, för det är tveksamt om det går att producera dessa på ett hållbart sätt i den skala som krävs för att användas i drivmedel på det här sättet. Det blir lätt, det kan bli ett hot mot ett biologiskt mångfald, det kan bli konkurrens med livsmedelsproduktion och så vidare. Just det.
Och det är ju en del som spekulerar i att de här råoljepriserna mycket väl kan fortsätta stiga framöver, även om det är väl en sån sektor som är notoriskt svår att spekulera kring. Så att vi kanske ska vara försiktiga med det, men den kan både gå upp och ner. Och går den upp så blir den naturligtvis ännu dyrare. Och om jag lyssnar lite mellan raderna så kan man väl säga att det låter lite grann som att energipriserna kanske inte heller kommer gå ner i närtid i varje fall. Och då tänker jag att det blir ju ganska stora pålagor för en enskild konsument, kanske som är låginkomsttagare i glesbygd, att du får både högre drivmedelspriser för en bil som du kanske är beroende av, och samtidigt då högre elpriser. Och då undrar man ju vad, och det, jag kan tänka att det gäller kanske inte bara privatmänniskor, alltså konsumenter, utan det här gäller naturligtvis företag. Jag tänker, hur påverkar det där samhället, Joakim? Kan det här bli ett problem då där? Eller är det bara... Ja, det är inte bara kan, det är väl redan ett problem. Ja. Jag skulle ju också vilja lyfta fram jordbruket här, som ju är extremt beroende av både el och drivmedel. Mm. Och som ju ska förse oss med mat. Jag menar, vi har ju redan nu en pinsamt låg självförsörjningsgrad när det gäller det. Så våra hårt arbetande lantbrukare är verkligen drabbade. Men inte bara dem, jag menar, det drabbar ju företag som nu... Det har ju varit flera fall där företag har fått friställa eller avskeda folk för att... Eller ställa produktionen därför att elpriserna och energipriserna överhuvudtaget har varit så höga så att det har helt enkelt inte lönat sig att köra produktion. Och det är ju väldigt olyckligt nu, speciellt om vi tänker oss efter den här pandemin då, när vi ska återstarta på något sätt, att vi kommer med detta dråpslag, eller vi, det är ju egentligen regeringen som har varit oförmögen att hantera detta, som då slår igen dörren med höga både drivmedelspriser och elpriser. Och jag menar, 50% av drivmedelspriset är ju skatt, moms och skatt, alltså skatt. Ja, det är ju så. Om man då pratar bara på kort sikt, om man nu berör drivmedelspriset, Mikael, alltså om vi ponerar att medborgerlig samling fick bestämma, hur hade man hanterat drivmedelspriset? Vad tror du man hade kunnat göra? Ja, man kan ju se på våra grannländer som ju har faktiskt signifikant lägre drivmedelspriser än Sverige, trots att de drabbas av samma råoljepris på världsmarknaden. Och man har också sett att gränshandel, de som bor nära gränsen till Danmark, Norge och Finland, tenderar att åka över och tanka eftersom det är billigare där. Så vad man borde göra är ju se till att man se över reduktionsplikten, ta bort moms på energiskatten och kanske också sänka skatten något, så att priserna i Sverige hamnar på samma nivå som i våra grannländer. Det vore ju riktigt. Mm. Sen kommer ju priserna naturligtvis framöver också variera i takt med världsmarknadspriset, och det så måste det vara, och det kan vi inte göra så mycket åt. Men det kan ju variera på en lite lägre nivå än vad det gör idag. Just det. Jag tänker också att om vi ska vara pragmatiska här, så tillfälliga lättnader skulle ju också kunna vara att under kommande vinter helt enkelt slopa elskatten. Jag menar, det skulle ju få ett långt bättre utfall, mer positivt utfall för näringsliv och vanliga människor, än aldrig så många miljarder i extra stöd till kultursektorn. Inom den kultursektorn, men i just den här frågan så tror jag att med föredrar bröd framför skådespel. Mm. Intressant. Ja, om vi nu berör, för det här är ju åtgärder naturligtvis som man kan prata om att mildra någonting på kort sikt. Men på lång sikt så är det ju ohållbart att det finns kanske för lite el eller för lite... Man måste ju ha en plan liksom framåt för att komma vidare i utvecklingen. Och då blir ju naturligtvis den första frågan kanske blir ju, hur ser egentligen behovet av energi ut framåt i Sverige? Kommer vi ha... Alltså, handlar det om att vi ska försöka klara av att bara
justera den konsumtion som finns idag, eller förväntar man sig ökad konsumtion, och vad beror det på i sådana fall, Mikael? Ja, eftersom Sverige har ju höga ambitioner på klimatområdet. Vi vill ju drastiskt minska våra utsläpp, och vi vill göra oss i princip oberoende av fossila bränslen. Mm. Och det är ju i grunden en god ambition. Men i många fall så innebär ju detta att man ersätter fossila bränslen av olika slag med el. Och detta kommer ju leda till ett kraftigt ökat behov av el under de närmsta decennierna. Och dessutom så kommer vi säkert fortsätta ha en befolkningstillväxt och ekonomisk tillväxt som ytterligare späder på detta. Så jag har svårt att se någonting annat än att vi kommer att ha ett påtagligt ökande elbehov framöver. Ja, så bara i fallet LKAB och satsningar i norr på fossilfritt stål innebär ju ganska omfattande ökningar. Då har vi ju inte berört till exempel att vi bygger ut Northvolt, och vi har ju ett antal serverhallar som i för sig redan är på plats. Men bara den fossilfria satsningen för LKAB i norr då, för fossilfria stålet, där har man ju pratat tal om att bara det skulle kräva ungefär 50 terawattimmar per år. Och det ska ju sättas då i relation till att Sveriges totala konsumtion ligger runt 130 terawattimmar. Så att det blir ju bara det projektet är en ganska kraftig ökning. Det är nästan hela den totala kärnkraftsproduktionen dessutom, som är ungefär 47-50 terawattimmar. Ja, det är ju en ansenlig del. Så att då kan man väl säga att det är ganska troligt att det här behovet är eskalerande, så att säga. Och då kan man ju fundera, hur kan man möta då den här ökningen? Alltså vad är det för vägval som man överhuvudtaget pratar om? Alltså vad finns det för vägar framåt? Vem av er som helst som kan svara på det. Vad har vi för scenarion liksom som kan... Ja, vi behöver väl få... Vi behöver väl så att säga ta hjälp av alla tillbudstående medel för att lösa detta. Men inte minst så tror jag bestämt att vi behöver återigen satsa på kärnkraft. Vi behöver till att börja med se till att vi kan behålla den kärnkraft vi har kvar, men vi måste också öppna för att bygga ny kärnkraft i Sverige. Mm. Och det tror vi ganska snart. Det kan man inte göra det redan nu? Alltså man pratar ju om att så länge, om det finns någon kommersiell aktör så är det bara att bygga. Men det kanske inte är så riktigt, eller? Inte i praktiken skulle jag säga. För det finns ju massa konstiga regelverk som hindrar detta. Inte minst så finns det ju konstiga begränsningar som säger att nya kärnkraftsreaktorer får bara uppföras i Ringhals, Oskarshamn och Forsmark, det där redan finns. Och det får inte finnas totalt en tidig drift. Och nu har vi 6 i drift, så man kan bygga 4 till i och för sig, men ändå. Och sen har vi ju dessutom miljöbalken som riskerar krångla till tillståndsprocessen för ett nytt kärnkraftverk alldeles oerhört. Och man ska ju komma ihåg att den senaste reaktorn som tog i drift 1985, och det var, och miljöbalken har ju tillkommit efter det. Så vi har ju aldrig liksom riktigt sett hur en ny kärnkraftverk skulle prövas mot miljöbalken, för det har aldrig hänt. Och innan dess så finns processerna helt annorlunda. Ja, och miljöbalken har ju varit ju, vad ska jag säga, aktuell i flera fall ändå på sistone. Inte just när det gäller kärnkraft, men både när det gäller Cementa och LKABs utökade tillstånd, eller nej till utökat tillstånd för att utvinna mer malm. Så ja, och sen tycker jag då att vi borde också engagera oss i det internationella arbetet, samarbetet med nästa generations reaktorer, alltså det som allmänt benämns generation 4, där det finns ganska långtgående, alltså försöksexperiment, nej, jag ska inte säga experiment, utan det är ju faktiskt semidrift här och var med den tekniken, som ju inte alls kräver lika anrikat uran till exempel, och producerar mycket mer kortlivat avfall.
Och då undrar man ju, men är, alltså kärnkraft, det här med risksidan, alltså är det inte ett problem? Jag tänker att om det blir en kärnkraftsolycka och så vidare, då har det inte dött väldigt många i kärnkrafts, liksom Tjernobyl och, eller hur ska man ändå bygga kärnkraft? Eller? Ja, alltså om man ser på de tre allvarliga olyckor som har varit, det är ju Harrisburg, där dog ingen, men reaktorn gick sönder och det var dyrt. Sen var det Tjernobyl som ju var allvarlig, absolut, det var ju en katastrof. Men den var ju framförallt mänskligt orsakad och med en kassreaktor. Och sen hade vi Fukushima där det var en tsunami som förstörde kylsystemet. Men alltså, både R1 och R2 till exempel, det har ju föranlett då tvingande skrivningar att ha så höga säkerhetskrav så att även de svenska reaktorerna skulle klara en tsunami, vilket vi aldrig kommer att få. Och det är också kanske ett orimligt högt säkerhetskrav. Det dog människor i Tjernobyl, absolut. Och det ska vi inte förringa. Men det är ju så här att om man tittar på undersökningar eller forskning som visar, vad ska jag säga, ganska kliniskt då, dödsfall per producerad terawattimme, så är ju kärnkraft det absolut mest riskfria produktionsslag vi har. Så det blir lite grann en fråga då, att om man säger att om man vill ha så lite risk som möjligt och så högt välstånd som möjligt, så är kärnkraft det produktionssätt som skalar bäst på det, helt enkelt. Ja, det kan man säga. Men jag vill också gärna inflika att vi är ju inte kärnkraftskramare av ideologiska skäl, utan vad vi ser är ju att kärnkraften är det enda produktionsslag som på kort sikt kan tillfredsställa det omfattande behovet av planerbar effekt. Just det. Jag tänker att det finns ju en massa andra, huvudspåret ändå i nuvarande svensk politik får ändå anses att vi ska bygga vindkraftsparker, numera till sjöss, om jag inte missminner mig, är väl huvudspåret. Jag tänker, Mikael, alltså, varför är det inte ett alternativ? Kan vi inte bara bygga vindkraft till sjöss? Ja, alltså det, problemet med det är ju igen att vindkraft, oavsett vad man bygger den, är ju intermittent kraft. Och man kan inte ha hur stor andel intermittent kraft som helst i systemet. I Sverige kan vi ha ganska mycket tack vare att vi har vattenkraft som är väldigt bra på att reglera. Men jag skulle säga att vi redan idag har vi i stort sett så mycket vindkraft som vårt system kan hantera utan att det blir problem. Så att fortsätta bygga ut vindkraft ohämmat utan att göra något annat för att kompensera det samtidigt, det är oansvarigt och det kommer inte bli bra, helt enkelt. Men om du då tar andra länder som inte har, jag tänker Tyskland, de har ju inte vattenkraft i någon nämnvärd utsträckning med vettligen. Så, och de bygger ju mycket vind. Hur gör de då? Funkar inte där? De använder väl, vad jag har förstått, ganska mycket naturgas för att balansera vindkraften. Och det är rent tekniskt så funkar ju det också. Naturgas är ju ganska flexibelt så tillvida att det är lätt att starta och stoppa snabbt och så. Så det fungerar ju bra. Men det är ju inte en bra sits att vara beroende av naturgas av flera skäl. Dels är det ju inte fossilfritt, även om det är bättre än kolkraft, men det är inte bra. Och vi blir ju import. Tyskland och Europa blir beroende av import från framförallt Ryssland då, och det är ju inte en bra sits att vara i. Och vi ser redan idag att priserna stiger kraftigt på naturgas. Och man vill inte heller, så att säga, riskera att bli utpressad av Putin som kan hota med att stänga av gasen om inte gör som man vill. Vilket ju vissa andra länder i Östeuropa redan har skett ut för. Och så att man kan säga att i någon mån så är det så att om man inte har då någon bra reglerkraft som till exempel vattenkraft, då innebär alltså vind, det blir mer fossilt helt enkelt. Vindfossilt, det är det som är
ofta är fossilvind. Ja, ja. Ja, fossilvind. Det är jätteintressant det här med EU då också, EUs ståndpunkt här. Därför att Tyskland då, som ju nu har i stort sett avvecklat all sin kärnkraft, och Frankrike som vill öka och redan nu har 70% kärnkraft, har ju diametralt motsatta ståndpunkter här. Och det finns ju ett initiativ då från, tror jag, 10 länder om att EU ska klassa kärnkraft som hållbar. Sverige har inte skrivit under, och fast EU-kommissionen uppdrog åt statsministern att framföra att vi vill att kärnkraft, i EU-nämnden röstades det för detta, att kärnkraft skulle vara anses som hållbart, så kommer inte regeringen att göra det. Och hela den här frågan, det är alltså kärnkraft och denna naturgas som ska klassificeras som antingen hållbar eller icke hållbar, och den har ju blivit väldigt infekterad nu, men attention har höjts, och den kommer nog inte avgöras förrän kanske nästa år, även om det skulle vara tänkt att det skulle avgöras i november. Sen finns en annan aspekt som jag kom på, och det är ju det här med hur man kan effektivisera alltså på kort sikt vägen fram. Och vi har ju då att för det första så måste vi göra allt som går, eller underlätta för att ha de 6 reaktorer vi har, att de ska kunna köra så länge det är tekniskt möjligt. Och sen finns det ju en annan bestämmelse som säger att kylvattnet, som ju också skulle gå att använda som att generera antingen elektricitet eller värme, den får inte användas för det, utan den släpps ju bara ut i havet. Och jag skulle säga att det finns inga egentliga tekniska skäl eller så här riskmässiga skäl till varför man inte skulle kunna använda energin i kylvattnet också. Man kan ju tillägga att Sveriges första kommersiella kärnkraftverk i Ågesta söder om Stockholm levererade faktiskt fjärrvärme till Stockholmsförorten Farsta i framgångsrik under de 10 åren var i drift, 1964 till 1974. Så det är ju ett beprövat koncept att låta kärnkraften producera både el och fjärrvärme. Så det är ju någonting man bör titta på för framtiden. Det kanske inte är möjligt att bygga ut fjärrvärme från de befintliga kärnkraftverken, men om man ska bygga nya reaktorer så bör man definitivt överväga och göra det. Ja, absolut. Men jag tänker på de här små modulära då, som vi tänker oss också vill underlätta för. Alltså att en slags produktionslinje för en standardiserad form av lite mindre reaktorer, där skulle man ju kunna använda det också. Precis. Och då kan man ju också placera dem närmare städer och så, där man har behov av el och fjärrvärme. Just det, för det är ju ett problem idag att det är ju väldigt obalans och så vidare, att det är norr. Så även om det är tillkommande behov framåt då, så i dagsläget så har ju man ju en stor produktion i norr och ganska lågt elpris. Medan i södra Sverige, det är väl egentligen där som man kan prata om den extrema effektbristen så att säga. Och då undrar man ju just att du säger, för att då kan man bygga dem nära städer. Så det betyder att i en ideal värld så skulle man kunna placera ut ett gäng kärnreaktorer ganska nära konsumenten så att säga. Och då, inte i nästa kvarter, men liksom. Absolut. Som men om man ju är Börsebäck en gång i tiden till exempel. Om man gör det, för det är ju en annan fråga som har diskuterats, det är ju att man skulle bygga någon form av, alltså om Svenska kraftnät bara får möjlighet att bygga en lång kabel ner till södra Sverige som skulle ta en 10 år eller så skulle man ha löst problemet. Men på 10 år, då kanske man inte får upp små modulära reaktorer som gör att man inte behöver transportera igenom så långt. Är det så man ska se det då, eller? Ja, precis. Jag tycker den där tanken att man ska lösa problemet genom att kraftig utbyggnad av elnätet från norra till södra Sverige är ju feltänkt på flera sätt. Dels så kommer ju detta ta säkert minst 10 år innan det blir klart, och det kommer kosta 10-tals miljarder. Och efter 10 år så kommer man ju tack vare LKABs hybridprojekt och Northvolt och så vidare, utbyggnad i norra Sverige,
har intecknat det överskott som finns där. Så då kommer det inte finnas så mycket överskott så att transportera till södra Sverige längre. Och dessutom så är det bättre att satsa dessa pengar och den tid så att säga på att bygga ut produktionen i södra Sverige. Jag skulle säga att vi behöver mer närproducerad el i Sverige. Vi bör ju sträva efter att varje elområde, så är ju indelat i 4 elområden från norr till söder med olika elpris. Vi bör ju sträva att varje elområde i stort sett självförsörjande på el och inte så att vi kommer ifrån de här strukturella obalanserna som vi har idag. Och då ska man ju bygga ut produktionen där den behövs, så nära där den behövs som möjligt. Just det. Och då kommer vi in på ett annat intressant område, och det är ju, för vindkraft är ju en diskussion, men sen har du ju till exempel solkraft då. Och är det ingen lösning? Solkraft kan väl vara ett visst bidrag i Sverige. Jag tror inte att storskaliga solkraftverk är någon framkomlig väg i Sverige, för vi har inte, eftersom vi ligger så långt norrut så har vi inte så stark sol här. Men däremot är solkraft bra eftersom man kan skala ner den väldigt mycket med bibehållen effektivitet. Så det gör ju att man kan utnyttja hustak och så vidare och producera el precis där den behövs. Så det är ju bra. Så kan man bygga ut solceller på hustak och liknande ställen. Där i stort sett för vad ska jag säga, konsumtion, ja, i den lokala byn. Mm. Och då, dels så får man ju då lokal produktion för lokal konsumtion, och dels utnyttjar man då ytor som annars inte utnyttjas för någonting, om hushåll och så vidare. Så det är en bra lösning. Det bör man också satsa på. Det kommer ju naturligtvis inte ensamt lösa problem, men det kan ju bidra. Men det andra tekniker, och det pratas ju om till exempel då att vindkraft då, att man ska bygga stora batterier, och då löser man det. Går det? Ja, alltså det går, alltså, som jag sa tidigare, el är ju en färskvara som måste konsumeras samtidigt som den produceras, därför vi har ingen infrastruktur för att mellanlagra den. Det här batteritänket som finns, det är ju absolut möjligt, men det fordras ju långt, alltså enorma volymer av denna lagringskapacitet, långt mer än vad man kan tro. Jag såg häromdagen att det fanns något projekt, jag kommer inte ihåg vilken kommun det var, men för att mellanlagra då energi från en 3 megawatt vindkraftverk, så krävs det 8 stora byggnader som ju kostar i sig att uppföra, och vad ska jag säga, batterierna i sig kostar ju, så att den skulle möjligen kunna betala sig på, ja, förmodligen inte alls, men kanske på 30-40 år. Men alltså det är inte en teknik som finns att så storskaligt mellanlagra enorma mängder av energi på batteri. Så det som då händer är det att, och det har man ju ofta pratat om, att till exempel i diskussioner om fjärde generationens kärnkraft, att det är teknik som inte finns. Men då låter det på dig som att, och därför så vill man då istället satsa på en batterikapacitet som inte heller finns, och då är det legitimt. Det blir ju väldigt konstigt, eller? Ja, det finns ju någon slags, vad ska jag säga, det är ju väldigt svårt att spå om teknikutveckling, för det går ju så rasande fort. Och inte minst därför var ju folkomröstningen 1980 egentligen konstig. Det är ju som man skulle egentligen ha folkomröstat om, ska vi ha mobiltelefoner, någonting i den stilen. Så alltså alla tekniker bör försvara sig av egen kraft, så att säga. Så det är inte dåligt i sig att tänka sig batterimellanlagring, men vi måste ju ha flera spår öppna, som till exempel nästa generations kärnkraft. Därför att bägge de lösningarna, att få upp detta till en fungerande helhet, det ligger ju decennier framåt, kanske åtminstone 10 år, möjligen 20. Men jag menar, vi har ju agendor 2030, 2040, 2050, så att, jag menar, vi är snart där ändå. Jag tänkte på
Jag menar precis som vi var förtänksamma och förutseende på 50-60-talet. Just det. Jag tänker, det har diskuterats lite grann om hur man ska se på energi och liksom ska staten gå in och bygga kärnkraftverk eller hur ska man göra och vad kan kommersiella aktörer bygga då? Liksom, vi pratade löst om hindren tidigare här och då var det miljöbalken är tindet. Liksom. Det här med slutförvaring och finns det ens en vilja att bygga kommersiella kärnkraftverk? Och hur ser det ut? Ja, alltså jag tror att om man tar bort de här märkliga hindren, om man löser slutförvarsfrågan, om man skapar en tydlig tillståndsprocess för att bygga en ny kärnkraft och se till att hantera och se till att definiera hur detta ska prövas och med miljöbalken och allting. Så att detta kan ske på ett rimligt sätt. Då tror jag att det kommer att finnas en vilja att göra detta i Sverige. I synnerhet om man då kan bygga så kallade SMR, då, små modulära reaktorer som kan byggas. Då kan man undvika att behöva gå in med så väldigt mycket kapital i krav som vi köper för en traditionell reaktor. Utan man kan billigare och snabbare få produktion igång. Och det tror jag definitivt kommer finnas vilja att göra. Ja, det är ju väldigt viktigt där med slutförvaret att vi gång det bygget. Alltså alla tillstånd är ju klara. Det är bara regeringen som obstruerar i form av Miljöpartiet i Sverige. Som inte vill liksom blåsa igång själva bygget. Det finns pengar från kärnavfallsfonden och det finns en plats utsedd och kommunen har sagt ja och alla instanser och strålsäkerhetsmyndigheterna har sagt ja också. Kan det vara så då att det finns inga slutförvar i andra länder? Alltså, är det här någonting som är unikt för Sverige eller alltså, som stoppar eller har andra länder slutförvar eller hur funkar det? Ja, Finland har ju ett slutförvar som ser ut ungefär som det föreslagna svenska. Det funkar och... Ja, det är inte helt färdigt än, men där har man ju så att säga långtgående planer på att göra på samma sätt. Och där, så det är inte unikt för Sverige. Det är inte. Nej, nej. Sen ligger väl i Sverige ganska långt fram internationellt sett, men det är inte bara vi som gör på det här sättet och har det på gång. Ja, jag tänkte också på det här med kostnaderna för kärnkraft som ju framhålls som väldigt höga då, men den största kostnaden är ju kapitalkostnaden därför att den blir så hög i och med att de här tillståndsprocesserna är så långa. Alltså det kan ju vara 5, 7, 8 år och då måste man har fått i ordning sitt kapital, men sen kostar ju det hela tiden. Så att snabbare komma till ett tillstånd skulle ju sänka kostnaderna väldigt mycket. Så om man ponerar de här SMR-reaktorerna då, som jag förstått att det är, då tar man ju fram, det är ju lite mer serieproduktionstänk över det helt enkelt. Så då skulle man kunna tänka sig att man ger ett typgodkännande för en sån reaktor för att det finns i 3 andra länder till exempel. Och då skulle man i princip kunna krympa tillståndsprocessen till kanske bara 2-3 år, kanske. Ja, just det. Så har vi ju här i Kanada. Där har vi ju CANDU-reaktorerna. Som både finns här inom landet och har gått på export. Mikael, Vattenfall, hur ställer de sig till kärnkraft? Håller inte de på med något kärnkraftprojekt nu? Något nytt? Ja, ironiskt nog så är Vattenfall inblandat i att projekt att bygga just modulära reaktorer utomlands. Men de gör ju inte det i Sverige. Just det. Så Vattenfall har ju en ganska ambivalent roll i det här. Så att de jobbar på ett sätt i Sverige och på ett annat sätt utomlands. Mm. Det är ju inte första gången de har ett ambivalent förhållningssätt kan man säga. Nej, precis. De har ju också varit involverade i kolkraft och annat som de aldrig skulle göra i Sverige utomlands. Så, ja. Ja, det är märkligt. Det var ett företag på många sätt. Ja. Jag tänker, det är lite intressant då, för att ni säger att Miljöpartiet blockerar då till exempel slutförvaring och sådär. Men samtidigt, Miljöpartiet har ju bara några få procent. Och vi har ju sagt innan här att det finns en koppling mellan välstånd och energi. Och att de
att intermittent kraft då, det vill säga vind till exempel, det kommer ju inte lösa vårt effektproblem, utan det kommer ju snarare spä på effektproblemet än att lösa det. Och då tänker jag att eftersom det då får andra biverkningar, dels då att det blir ju kolossalt dyrt, så det hämmar ju konsumtion, och dessutom blir ju problem med arbetslöshet när företag inte kan etablera sig. Det blir ju en fråga som blir väldigt mycket större än att vi ska bara ha lite energi, så att säga. Är det inte, liksom, är det inte konstigt att de övriga 96% i Sverige tycker att den här frågan inte är tillräckligt viktig för att bara se till att lösa, helt enkelt? För det uppenbarligen så, som ni säger, 25 år har det pågått. Man har varit med senast i energiöverenskommelsen fram till 2019, och det har väl ändå funnits gott om folk som har varnat om var vi är på väg någonstans. Och ändå då nu 2021 så finns det ju inget beslut om slutförvaring, varken, och det drivs ju inte igenom, för det tänker det borde vara en trivial sak för till exempel SM och SD att helt enkelt bara lösa det här. Det finns ju inget problem om man inte då ser att energifrågan, att man inte tycker att det här välståndet är tillräckligt viktigt. Eller hur ska man tänka? Ja, det är en mycket bra fråga. Det är lite svårt att förstå hur de tänker där. Men jag kan ju bara konstatera att de stora och partierna som väl borde vara statsbärande, så att säga, har ju gett små partier med extrema åsikter ett oproportionerligt inflytande över svensk politik. Och inte bara på energiområdet, men skulle jag, kan man ju säga. Och det är ju ett stort problem, skulle jag säga. Och det måste vi komma till rätta med, så kan vi inte ha det. Ja, och som du tidigare sa, så är ju det här en ganska teknisk fråga. Och de flesta har ju, skulle jag säga, bara förlitat sig på att ja, det går att ta bort en pinne i taget så här. Det går nog, det löser sig nog, det håller nog. Och det är ju först nu vi har verkligen sett att det inte gör det. Det vill säga, många har sett det komma, men de som har haft att besluta om det har inte velat se det komma. Så jag kan inte förstå det, och det är en skandal helt enkelt. Så hur sa man, om man summerar lite grann här, för det där är ju det är märkligt. Det är mycket märkligt är det faktiskt, från där jag sitter och ser hur man kan låta bli att fatta självklara beslut egentligen då. Men det ni säger är ju att vägen ur det här, det är ju att på väldigt, väldigt kort sikt, då handlar det om någon typ av ganska drastiska åtgärder, om man nu så vill säga, för att liksom få, för att det inte ska bli avtryck i ekonomin, alltså till exempel då ta bort extra, alltså skatt på skatt när det gäller drivmedel, är en sån som nämnde, så och kanske i alla fall se över effekt, eller liksom effektskatt eller energiskatter generellt den här vintern. Men det löser ju inte produktionsfrågan, så att säga. Men sen då så låter det som att många av de vägar som har föreslagits då, vind leder till nya problem, sol bra, men kan inte ge de volymer som vi är ute efter. Kärnkraft, mycket bra. Och där det egentligen är så att det kanske inte finns ett kommersiellt problem, utan att det är en tillståndsfråga och en del praktikaliteter, alltså lagar och sånt, som gör att vi skulle kunna då i Sverige faktum är skapa, få fram, generera ett antal reaktorer ganska snabbt. Där snabbt betyder då kanske snarare 5 år än 15 år, vilket då skulle vara avsevärt mycket snabbare än att uppfinna nya batterier och sätta en storskalig produktion då, så att säga, som är då alternativet till det här. Om vi då inte vill acceptera ett markant sänkt välstånd då, för det är naturligtvis ett alternativ. Och det kan väl sägas att varje dag som vi inte löser det här, så skapas det ju ganska dåliga förutsättningar för att gå över till en elektrifiering av samhället och ett minskat fossilberoende för till exempel alltså bilpark och fordonspark och sånt då. Är det ungefär så man kan se på det? Eller? Ja, det är, du sammanfattade väl, Fredrik. Så, ja. Är det någonting annat som man kan ta med sig från energidiskussionen, eller har vi fångat det? Man kan väl säga att det finns väl några till saker man kan och bör göra på kort sikt för att mildra problemen.
Och det är till exempel så bör man se över skattereglerna för att ge bättre förutsättningar till kraftvärmen. För där tror jag vi har lite outnyttjad potential som man ganska snabbt kan öka elproduktionen där. Och det är alltså kraftvärme som drivs av biobränsle eller avfallsförbränning då. Och kan man göra det och få ut mer el där, då är mycket vunnet. För de ligger ju där elen behövs så att säga. Ja. Så det är någonting man bör titta på omedelbart. Och där kan man gå effekter redan på två skikt om man gör rätt. Ja. Sen kan vi också hoppas att Olkiluoto 3 kommer igång nästa år, vilket har sagt. Så att den senaste finska reaktorn, ja precis. Det ligger lite utanför Sveriges händer då, så att säga. Ja, fast jag menar, eftersom vi är sammankopplade i elnätet så kan vi ändå på något sätt dra nytta av det. Men det är ju inget vi kan bestämma över Finlands kärnkraftspolitik. Och sen naturligtvis är det väl så att eftersom det är ganska tydligt kopplingen mellan vind och fossilt då, att mer vind blir mer fossilt. Att Sverige då kanske inom ramen för som då EU driver på för att man ska klassificera då kärnkraft som hållbart så att säga. Eller, så att det är mycket, ja precis, det är också en mycket viktig väg. Alltså, så länge vi är kvar i EU så bör vi verkligen fokusera på energifrågan där, eller på många frågor. Men och då gå på de här 10 ländernas initiativ att klassa kärnkraft som hållbar. Just det. Egentligen kan man ju säga att det är olyckligt att EU överhuvudtaget befattar sig med att klassificera olika energikällor som hållbar eller inte. Men om de nu ska göra det så måste vi ju så att säga se till att de åtminstone klassificerar saker på ett rimligt sätt. Just det. En allmän spaning i världen är ju att som jag reflekterar ofta över, det är ju att det är lätt att tro när man sitter i Sverige och konsumerar svensk media att den fossila användningen globalt minskar. Men i praktiken så är det ju så att i till exempel Kina så ökar ju kolanvändningen radikalt just nu. Och det som också innebär är ju att om vi inte löser det här så innebär det ju inte att industrin lägger sig ner och dör. Utan risken är väl ganska stor att ännu mer industri lämnar till ställen som har en fungerande energiförsörjning. Och det kan vara Kina eller Indien eller vad det nu är. Så det innebär ju inte att när vi då låter bli att producera el så är det ju inte så att elen inte produceras så att säga. Det är bara att produceras på ett sämre sätt någon annanstans generellt sett. Och det är ju inte bra. Så att det ju kommer ju en skuld, en riktig skuld för att vi inte agerar så att säga. Och det är ju en skuld som egentligen ska ligga ganska starkt på både miljö på alla de här politiska partierna som sitter i riksdagen just nu. Att varje dag som vi inte agerar är en ny koldag i Kina. Ja, det är en bra sammanfattning faktiskt. Och ska komma ihåg att kanske, jag tror, 80-85% av världens totala energiproduktion är ju fossil. Ja, så är det. Ja, och med det så kanske man kan avrunda. Det kanske inte var så dumt att avrunda just där att varje dag som svenska politiker inte fattar energismarta beslut är en fossil dag i Kina eller någon annan del av världen. Och att det är det priset vi får betala genom att vara handfallna. Så med det så tackar jag mina vänner Joakim och Mikael för ett jättetrevligt samtal. Och vill ni veta mer om vad Medborgerlig Samling tänker i energifrågor och många andra politiska frågor så gå in på vår hemsida medborgerligsamling.se. Och så hoppas jag naturligtvis att många av er förstår att vi som är intresserade och engagerade i samhällsdebatten som inte är populistiska eller opportunistiska utan vi vill hjälpa Sverige till en bättre situation i framtiden. Vi måste våga tillsammans göra någonting för att få ett slut på det som är opportunistiskt. Det vill säga det som har lett oss så snett i så många frågor. Energi, migration, integration, skattepolitik och så vidare. Sök upp din lokala medrepresentant och gå med i partiet. Stort tack. Hej. Tack. Hej. Du som har lyssnat på podden, återkoppla gärna till oss i Medborgerlig Samling i kommentarsfälten. Du har nu lyssnat på Medpodden, en podcast från Medborgerlig Samling. Vi som gör den här podden jobbar ideellt. Och om du vill stödja Medpodden får du gärna göra det via swishnummer 123 094 0197.
123-094-0197. Pengarna går till produktionskostnader för den här podden och andra medieproduktioner som vi gör.